Nej, snälla vän. Jag får ursäkta den där historien. Jag skrattar. Oja. Du skrattar. Du tror visst inte att jag kan jaga. Men det är fullständigt fel, förstår du. För den saken kan verkligen jag. Du förstår att jag har en god vän till mig. Vi skulle ut och skjuta änder, förstår du. Sådant änder, förstår du. Och vi går ner till stranden här borta, du vet. För just i den där lilla vassviken här ute finns det synnerligen gott om änder. Och kan du tänka dig, vi kommer ner med våra bössor ner till stranden, men det fanns ingen båt. Men vad tror du vi gjorde? Ja, vad ni gjorde, då hade ni väl ingenting att göra? Jo, du. Vi var verkligen situationen vuxna. Jag sa till min vän, ta det lugnt, sa jag. Och sen skrek jag, så det eka. Och så rodde vi ut. Skål på det. Hur gick det sen då? Jo, du förstår att jag fick naturligtvis ögonblickligen syn på en and. Och jag höjer bössan och la and på den. Då kan man säga att du träffar henne då? Om jag träffar henne? Jo, det kan du skriva upp, gosse. Oss emellan sagt, förstår du, så fick hon som flög. Men du, det var väl synd att du inte fick tag i den i alla fall. Visst fick jag tag i den. Jag flög helt enkelt efter den. Ja, men snälla vän, du kan väl inte flyga in? Nej, naturligtvis inte. Men du förstår, i en sådan situation, jag hade faktiskt inget annat att göra. Vad i herrans namn skrattar du åt? Oj. Vad skrattar du åt? Snälla vän, jag tänker på en sak som heter konstgjord andhämtning. Skål på det. Ja, uppriktigt sagt så bryr jag mig inte om vare sig vad du skrattar åt eller vad du tycker eller tror eller tänker. Om du överhuvudtaget tänker något alls. Jag vill bara säga dig en sak. Och det är den. Ja, vad tänker du säga nu, kära bror? Jo, jag vill säga att oss emellan sagt, förstår du. Så tycker jag att hela den här historien är förfärligt andefattig. Andefattig.